Hej, välkomna till dagens vintips med Vinbanken och Elke Ljung. Ett rött husvin är på förslag idag och det är helt nyligen provat på Systembolagets ny årgångsprovning. Vinet är Tajano Rosso Piceno, årgång 2017. Producenten heter Umani Ronchi. Och bara lite snabbt, så jag gillar dem mycket för att här har ni en producent som lyckas göra vin i lite större volymer och som ändå är riktigt personliga. Och det är både bra och roligt när man letar efter vin i billigare prisklass. Tajano Rosso kostar 89 kronor och är även ekoklassat. Smaken är medelfyllig av blå och röd frukt. Den är ganska rund och lite mogen så där i stilen. Alltså generösare. Det finns inslag av lakrits, lite soliga bär och det är väl de som rundar av faktiskt. Kryddor och lite fat på toppen utav allt. Och betyget är ju då 3+. Jag rekommenderar er att servera det här till pasta. Ni vet, schysst vardagsmat. Det kan också gå bra med stekta rätter utav fläsk. Och vill man servera en ostbit så är mellanlagrade hårdostar helt perfekt. Mm.